Du hade varit inne på isen, vad kan det ha varit? Ett par sekunder innan du smällde dit 1-0. Ja, fick bra läge där direkt, så det var skönt. Vad tycker du annars om matchen? Det springer iväg lite grann efter att ni kommer i kapp där till 2-2 och så får de ett snabbt 3-2 mål. Ja, jag tycker att vi spelar inte alls som vi kan. Jag tycker att de är stora, de spelar lite fyrigt och jag tycker att vi går med på det och så blir det lite på deras premisser. Det är det de är bra på. Det måste vi lära oss att hålla lugnet när det blir så mycket gruff och spela lite smart. Vi har jävligt mycket fart i laget och vi får inte riktigt utnyttja det i laget tycker jag. Så vi måste ha huvudet med. Känslan är att ni bjuder på lite grann för mycket? Ja, det blir ju stressigt och öppet och rörigt. Och mycket utvisningar och dåligt. Liksom. Vi måste hålla lugnet mycket bättre när vi gör det. Vi bjuder på alldeles för mycket för det blir det blir så dålig flow i spelet för oss. Annars så är ni på väg tillbaka i matchen. Ni kommer i alla fall till 5-4 och Kalle Persson hävdar att han har ett mål inne. Han jublar i alla fall och ja, det syns att det inte finns målkameror kanske. Ja, det tycker jag också. Det borde de ha. Så de har ju video och jag vet att det blir livestreamat så det borde vara rätt lätt att lösa. För då hade det kanske varit en annan resultat. Men ja, man får leva med det. Så det blir annorlunda när vi drar igång hemma. Så. Kan man någonstans ändå må bra av att åka på en torsk under försäsongen? Jag vet att ni aldrig vill förlora någon av er, men någonstans ja. Så kanske man kan dra något positivt av det. Ja, vi måste ju lära våra misstag. Om det blir så här under säsongen så är det nog bra att vi har varit med om det innan. Att det blir mycket, mycket kamp och utvisning och fult spel. Ja, jag tror båda lagen vill verkligen vinna den här matchen. Så måste vi hålla lugnet bättre. Så mycket känslor brukar det inte vara på en försäsongsmatch. Det betyder lite grann för er. Ja, vi gick fullt för det. Vi ville vinna den här. Så vi är rätt besvikna här inne. Dålig stämning. Så är det. Man vill vinna. Men första 10 minuterna är ni ju riktigt, riktigt bra tycker jag i alla fall. Ja, jag håller med. Vi startade riktigt bra. Och sen, det var faktiskt rätt lik matchspel från igår. Vi startade matchen riktigt bra och sen blev det dåligt i andra, speciellt i andra. Det tycker vi går ner som fan igen. Man kan säga att det är bra att vi gör de här misstagen nu så vi kan lära och rätta till det. Tillhör det någonstans för säsongen att man inte kan göra så många bra minuter av en match? Ja, och sen är det är ju många individuella misstag. Sen är det mycket. Liksom, men jag känner själv i alla fall att jag liksom har inte riktigt den tekniken och så här som jag vill ha. Så det blir ofta att man så händer det att man gör en turnover ibland. Och, ja, det är frustrerande. Det var jättefrustrerande idag.